Oj jävlar! Varför en dual? Det är jättesvårt. Vad gör du innan? Varför hittar du en fler? Går det bra? Ja. Allt bra där hemma, allt bra med hunden. Jävlar! Är det svårt eller? Kolla vad det laggar. Jag kommer slå... Jag kan inte ens se din skärm. Nej. Ja, precis. Spelar jag. Okej, okay, kolla. Det är inte very easy. Jag kan inte se din skärm av någon anledning. Så. Hur är det kommit så långt? Va? Lasso. Hur är det åker över glas? Vilken av dem? Och klar, men det kan allt. Det där tycker jag inte, alltså det fattar inte. Det är inte det här, det är så här, Obama 2020. Obama 2020. Obama 2020. Let's go! Let's go! Vad gör du? Vad hände? Ja, det vann. Det vann. Du vann! Det här är min! Ser du varför ser du något krimiljärn? Vilken är du? Jag vann! Vad heter Ocular Milken och Klippen?